Tjena, tjena! Emma Rivom här. Och Johan Häggström, vi har en utmaning åt er och vi ska se hur många upphopp ni kan göra på 30 sekunder. Och vi ska börja göra det här då. Yes! Så är ni redo? Klara? Färdiga? Kör! Bra jobbat! Nu ska ni få testa en riktig utmaning. Så ni ska få spänna på er skidorna och testa göra en piruett. Bra jobbat allihopa! Ha det så bra! Hejdå! Hejdå!